fönstersförslagen, Thomas. Är det takplåtsfirman? Ja, precis. Tjena. Tjena. Hör du, ute på sommar... Tyst! Man husse pratar i telefon. Ute på sommarstug... Tyst! Håller på och lägger om pappen där uppe. Ja. Och skulle behöva... Nu får du dämpa dig. Tyst! Då blir det elchock. Nu blir... Lugna dig! Sådär. Elchocken. Nu ligger hon stilla här. Så. Ja. Håller i sig ett par timmar. Det gör du. Ja, det är skitbra vi. Ja. Ser helt korkad ut. Ja. Jo, ja. Var var vi? Sommarstugan. Just det. Ska byta ut pappen mot plåt. Jaha. Har du något att rekommendera där? Byta ut pappen mot plåt? Ja, just det. Du ja. Vet, du börjar läcka in det gamla... Nej, fan, jag tar en kyss själv här. Ja. Ja, just det. Vad heter det? Hallå? Hallå? Hallå?